Vi tittar på höjdpunkter från matchen här. De har vi här och det är Daniel Jahn. Gjorde det riktigt bra. 1,96 lång, jag kollade det i papperna. Apropå längst på planen, inte det här är ett riktigt bra mål alltså. Och vad snyggt det är. Av framförallt ja, Edari gör det ju bra. Och det där tycker jag om Otman El-Kabirs mottagning är riktigt, riktigt fin.